Då var det dags för stryktipset. Den här veckan tycker jag att vi ska börja med skjorta, sen byxor, sen strumpor, kalsonger och sist handdukar och örngott. Den här veckans stryktipsrad skulle alltså se ut så här. Skjorta, byxor, strumpor, kalsonger, handdukar och örngott. Tornado! En tittarstorm! Mina hattrötter har fått svindelmask. Den tar du med sockerjod. Asså? Fick du någon spiralkål i år? Hade inte Ture sockerjod? Jo. Ja, det fick jag. 7 kilo. Men han är i Allingsås. Asså? Knäckbölden tog min spiralkål. Nej, min fick också knäckböld. Men den tog jag med sockerjod. I koloniträdgårdens sköte, där blir världens ondska stum. Där kan Stig och jag och Göte äga tid och äga rum. Har du också fått små gröna korvar på din näskrasse? De kan du göra popcorn av. Asså? Mina Jesuslökar har fått små äpplen. Kan man äta då? Ture sa de smakar bra. När pratade du med Ture? Han har gjort sylt av dem. Och popcornen? Igår. Av äpplen då? Och popcorn kan man inte göra sylt av. I koloniträdgårdens sköte, där är allting frid och frö. Där kan Stig och jag och Göte prata morötter och hö. Jag köpte en ny mossespade igår. En Fürstmeier eller? Nej, en Rydiger. Hade inte Ture en sån? Jo, men det var den gamla modellen. Jaha. Min kan man vända på, så blir den större. Det kan man inte med Tures. Nej. I koloniträdgårdens sköte vet vi ingenting om krig. Där finns bara jag och Göte och för all del också Stig. Kan du inte sjunga något vettigare? Jo då. Jo då. Jo. Jag jobbar i den offentliga sektorn, ni vet den där förhatliga. Den som kom till en gång när det var fint att förstatliga. Nu när det inte alls är så fint och den offentliga sektorn är pest, då har jag grunnat på varför och vill formulera en protest. Precis som jag skyddar snoppen med kondomer, så skyddar sig samhällstoppen med ekonomer. Det verkar som Carl Bildt har fått för sig att han har rätt, bara för att man är fel i Sovjet. Tillbaka 100 år. Muren i Berlin kanske blivit en ruin, men bara i praktiken, inte i teorin. Jag står ju där ännu så mörk, mitt mellan öronen på Anders Björk. Men bara för att de har fel i Sovjet betyder väl inte att Anders Björk har rätt. Man blir både Björk.
mörkrädd och mörkrädd och nedtryckt i skon och vilsen i tron och undrar vad som hänt. Vilket argument har man alltid rätt för egen del när det visar sig att andra har fel. Bild, Björk och Dinkelspiel, med er vi resa får. Alla i samma bil tillbaka 100 år. Tillbaka 100 år. Socialismen är död, sa Carl Bildt och fick stöd. Den offentliga sektorn ska skrotas, oavsett vilka värden som hotas. Ur ekonomernas perspektiv är offentliga sektorn ineffektiv. Med marknaden som mall och med marknaden som mått kan den bara producera underskott och måste därför privatiseras och underkastas marknadsekonomi och på så sätt effektiviseras. Enligt den urgamla filosofin, det enda vi begriper och det enda vi förstår är kronorna och örena som inte vi får. Att det finns värden av annan sort, det ska vi alla totalt glömma bort. För nu kommer marknadsekonomi, en frälsning för den som är frisk och fin. En räddare i nöden med glädje hälsad, en frälsning för den som redan är frälsad. Men den har inte bruk för någon som är sjuk, och den har inte tid med någon som är timid, och den har inte rum för någon som är dum och inte marginal för någon asocial. Bild, Björk och Dinkelspiel, med er vi resa får. Alla i samma bil tillbaka 100 år. Bild, Björk och Dinkelspiel, med er vi resa får. Alla i samma bil tillbaka 100 år. Visst finns det brister, det inser jag, i den offentliga sektorn idag. Men även om bristerna är stora, så får vi inte förlora tron på principen som ligger till grund. Tänk bara efter en liten stund. Den offentliga serviceprocessen sköts av privata intressen. Vi får ett bolag som tar betalt, sjukvård och skolor och allt socialt. Då uppstår ett litet dilemma, då finns det en uppenbar risk att man på bolagets stämma inte kan se hur den sjuke blir frisk. Man ser bara summan han kostat, en summa som är en ekonomisk risk, ända tills den sjuke har postat en summa som är högre när han är frisk. Och ju mindre han kostar, ju mera han postar, ju större blir lönsamheten och den så kallade effektiviteten. Ta upp en applåd för framtidens män, ni som har råd, men inte än. Först när krisen är motad och sjukdomen botar och offentliga sektorn är skrotad och Sverige är på fötter igen. Bild, Björk och Dinkelspiel, med er vi resa får. Alla i samma bil tillbaka 100 år. Bild, Björk och Dinkelspiel, Björk och Dinkelspiel, med er vi resa får. Alla i samma bil tillbaka 100 år. Bild, Björk och Dinkelspiel. Tyst med dig, Gösta, du är så dum så. Jag får stå utanför och kika nyckelhålet. Tyst med dig, Gösta, nu ska vi titta på en tornado-rumpa-jumpare. Tornado-rumpa-jumpare ska vi titta på nu. Titta, Gösta, det ser väl härligt ut. Ja. Ta bort kikaren, Gösta. Ja, men du sa ju att jag skulle titta. Du är så dum så. Nu ska vi prata med professorn här, så nu får du vara tyst, Gösta. Ja, det här är alltså professor Stretch själv, förstår jag. Ja,
Ja, det är alltså du som har konstruerat det här fantastiska redskapet. Ja, det är det. Och det kan man köpa. Skicka in 850 kronor. Ja, ja, vi kanske kan få höra lite först hur det fungerar. Alltså, det ska vara nödvändigt. Ja, ja, det går till som att spänna fast sig i selen, hänga upp sig i taket, lägga ut den här lilla mattan. Är det inte bättre att man lägger ut mattan först innan man hänger upp sig i selen? Jo, det är klart. Annars går det ju inte att lägga ut mattan överhuvudtaget. Men det trodde jag var uppenbart. Det är inget för idioter. Ja, vad heter sen? Sen kan man köpa den här om man skickar in 850 kronor till mig personligen. Men vänta lite nu. Vi kanske måste få reda på hur den fungerar först. Vad händer sen när man har hängt upp sig i selen? Jaså, ja, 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 då studsar man med stjärten före mot mattan. Och varje gång stjärten slår i mattan så bearbetas stjärtens yta av speciella massagemikrober i mattan så att det lösa ythullet på stjärten härdas och blir fastare. Och efter bara några dagar har man ett stjärtskinn som ser ut som ett par kongas. Men skulle man inte egentligen vara naken när man gör det då? Tyst med dig, Gösta, och ta bort kikaren! Ja, man får se ut hur man vill, men det viktigaste med den här är att den går att köpa. Det är bara att ringa TV-chock och beställa, men ring nu omedelbart. Jag behöver pengar på Stubarten. Det är så mycket utgifter nu. Hyra, försäkringar, bilskatten, lånet på huset och medelsavgiften till Malmbröden, allt möjligt. Så det är inget att vänta på. Det är bara att ringa när som helst. Jag svarar jämt! Tornado rumpa jumpare. Det är ingen som har ringt än. Vad väntar ni på? Jag sitter fruktansvärt trångt. Jag behöver pengar direkt. Ring nu! Kan ni inte läsa? Telefonen står ju där. Tornado rumpa jumpare. Tornado rumpa jumpare. Tornado rumpa jumpare. Försköna stjärten på skubärten. Det gjorde gott för rumpan där du gör det. Ja, jag känner hur rötspänsten har ökat redan nu. Men du gör det, så kommer man ur den anordningen. Jag vet inte. Hur gjorde de andra? Ja, det såg jag inte. Och nu har de gått allihop. Men du, det kommer någon. Ja, det gör vi, Gösta. Hallå? Kom hit. Kan du hjälpa oss? Vi kan inte komma ur den här gummupphängningen. Det är ju ny. Ja! Från TV? Ja, Gösta Hjördis, ja. Från TV. Vill du vara snäll och hjälpa oss ner nu? Vi måste iväg och göra fler såna här skojiga TV-reklamfilmer. Hallå? Vad gör du? Vänta! Kom tillbaka! Vart ska du ta vägen? Han gick. Slå inte sagt det där om skoja TV-reklamfilmer. Tyst med dig, Gösta! Ska ha. Krubbdjur. Ja, jag känner igen dig. Du köpte krubbdjur av mig förra året också. Alltså, gjorde jag det? Jajamän. Blev det bra? Ja, jo. Det blev trevligt. Och vad ska vi tänka oss i år då? Jo, jag står här och funderar på kamel. Om man ska ha kamel, ska man ha liggande eller stående kamel då? Ja, de har ju gått in i stallet så det riktiga är ju liggande kamel. Men många föredrar ju stående kamel för det blir liksom mera kamel då. Men det riktiga är liggande kamel. För de har ju gått in och lämnat kamelen och då lägger ju den sig ner och vilar sig eftersom den är trött efter sin långa vandring, eller hur? Ja. Men som sagt, många föredrar ju stående kamel för då ser man kanske mer att det är kamel. Men det riktiga är liggande kamel. Ja, jag vill ju gärna att det ska vara riktigt. Då ska du ha en liggande kamel. Ja, nu är det så här att det är min fru som har hand om det här egentligen och som har skickat ut mig, precis som förra året. Och jag vet ju inte riktigt hur hon skulle ha resonerat i den här frågan. Om hon vill ha liggande eller stående kamel, menar jag.
Hon vill väl att det ska vara riktigt? Ja, det är klart. Det vill hon säkert också ha en liggande kamel. Men om man inte ser att det är en kamel när den ligger ner, menar jag. Det är klart man ser. Ja, men man ser det inte lika bra. Nej, det gör man kanske inte. Kamelutseendet kommer nog mera till sin rätt om den står upp. Ja, det tycker jag nog också. Ska vi ta en stående kamel då? Nej. Ja, då blir det ju inte riktigt. Men det kan ju vara så också att de har kommit så nyss så att kamelen inte hunnit lägga sig ner. Ja, så kan det ju vara. Ska vi ta en stående kamel då? Nej. Inte? Men blir det inte väldigt oroligt runt krubban om de har kommit så nyss? Hur då menar du? Jo, koncentrationen på Jesusbarnet kanske blir mindre om man tittar mer på kamelen istället. Varför skulle man göra det? Ja, man kanske undrar om den inte ska lägga sig ner snart. Ja, ja, det är klart. Ska vi ta en liggande kamel då? Nej, jag ser ju det också nu. Det ser ju inte alls ut som en kamel. Jo, mora, det gör den allt. Ja, men inte alls lika mycket som den här. Nej, det är klart. Det där är ju den klassiska kamelsilhuetten. Om jag köper den här så är det ju ingen tvekan om att det är en kamel jag köpt. Men om jag köper den här så blir det svårare att se om det är en kamel, men det blir mer riktigt än om jag köper den här. Du ska inte ta en av varje? Ja, om det ska vara riktigt så hade de ju flera kameler. Hade de det? Ja, de hade väl en var, minst. En var? Ja. Det blir ju tre. Ja. Och då ska de väl ligga ner alla tre i så fall, om det ska vara riktigt menar jag. Nej, men då kan nog en stå upp i alla fall, så det blir lite variation. Men är de inte lika trötta alla tre? Nej, det är väl inte säkert. Ja, men om det ska vara riktigt menar jag, de har ju gått lika långt. Ja, men det kan ju vara en som är lite piggare än de andra. Ja, det är klart, så kanske det kan vara. Ska vi ta två liggande och en stående kamel då? Jag vet inte. Hon sa att jag skulle köpa en kamel till krubban och sa inte om tre. Men hon vill väl att det ska vara riktigt? Jo, men det blir allt väldigt mycket kameler. Har ni inte tre vise män? Jo. Då är det riktigt att ha tre kameler också. Ja, men blir det inte väldigt mycket kameler? Jo, jo, men så såg det ut på den tiden, i verkligheten. Ja, hon sa ju inget om tre. Köp en kamel, sa hon. Hon kanske inte tänkte på det. Vadå? Att de hade en kamel var. Men vänta lite nu. Om jag köper den pigga kamelen, han som står upp, så får jag ju en kamel som ser ut som en kamel och så blir det ju riktigt också. Ja, så kan du göra, ja. Vad bra. Ska vi ta den stående kamelen då? Ja. Nej, vänta. Var det inte då det såg ut som om de hade kommit alldeles nyss? Jo, men det behöver ju inte vara så. Det kan ju vara en ovanligt pigg kamel också. Jo, men om det bara är en kamel och tre vise män så måste de ju ha ridit på den kamelen alla tre. Ja. Och då måste ju den kamelen vara väldigt trött. Ja. Och ligga ner och vila, menar jag. Ja. Och då ser den ju inte ut som en kamel längre. Jo då, det gör den. Ta nu en liggande kamel som vi sa från början. Vad svårt det här var. Nej då, det är inte alls svårt. Det är bara att bestämma sig. Förra året hade vi inga kameler alls. Nej. Det gick bra. Det var ingen som frågade efter hur de hade kommit hit. Nej. Det handlar ju inte om kameler. Nej. Det handlar ju om Jesus, eller hur? Ja. Vi får inte göra en kamelfråga av hela julen. Nej. Jag tar tre Jesusbarn istället. Jaha, med eller utan gloria? Min fru sa alltid att det där klarar du inte av i alla fall. Men så köpte vi en tornado och då blev det tyst i lådan. Förr gjorde jag bort mig nästan jämt. Jag spillde på mig, ringde fel och hade sönder heminredning. Men nu när jag har köpt en tornado så går jag inte av för hackor. Sen jag köpte en tornado har jag varit så glad, så glad, så glad. Och lite ledsen också. Men mest glad, jätteglad. För mig som inte gillar tidiga månader, skägg och trädgårdsskötsel är det ju idealiskt med en tornado. Nu när vi ska gå med EG också är det viktigt att man är förberedd och då måste ju en tornado vara det bästa man kan ha. Det är inte lätt att bli vuxen. Kraven ökar och kläderna blir för små. Men så köpte jag en tornado och äntligen passade jag i hatt. Om man har en tornado behöver man varken TV, CD eller WC! Välkomna
till kylskåpshallen i Sula och den här härliga afton då vi tillsammans ska få avnjuta Hollywood Twice Ice Racers Company i deras världsberömda version av Perry Mason on Ice. Vad vi ska få se är alltså ett specialkomponerat och skridskokoreograferat Perry Mason-avsnitt, det första i sitt slag i världen. Och nu börjar det! Robert är stranddragare på en beach i Kalifornien. Roberts roll åks av den väldigt för detta östtyske OS-medaljören Jürgen Träumer, en säker gammal räv med allmänhetens åkning som specialitet. Robert har det bra på stranden med sina tre kompisar Kenny, Denny och Benny som åks av The Other Beach Boys. En gång en mycket lovande grupp som satsade stort på herrtrioåkning, men fick sadla om eftersom denna gren aldrig utövades av några andra. Men nu har vi dem alltså här och som sagt, Robert har det bra på stranden och är dessutom nyförälskad i Cynthia, en överårig fotomodell och dotter till en gummimiljonär som kan lugnt leva ett sorglöst liv på stranden tillsammans med Robert. Cynthia åks av Dorothy Delmont, en gång hela Nordamerikas egen lilla isprinsessa och kanske mest berömd för att hon blev med barn efter en dubbel salt av OS i Montreal. Men nu är hon alltså Cynthia och förälskade Robert som ni ser. Men nu är det emellertid så att Cynthia egentligen redan är förälskad i Morris Nicebrain, en otroligt skaplig baseballspelare som blir ursinnig när han får reda på att Cynthia övergivit honom och bestämmer sig för att tala med Robert på det enda sätt han kan, nämligen med sitt baseballträ. Morris Nicebrain åks av den lovande norske skridskotalangen Oddvar Blombad, en vildhjärna som hoppade av norska OS-truppen i Lake Placid 1984 och sökte politisk asyl på Kuba. Den fick avslag och tvingades fly till Florida där polisen tog honom när han försökte spola upp ett is på Key West. Och när han alltså här åker rollen som Morris Nicebrain, bilden mörknar ännu mer för Cynthia och Robert när Cynthias far, gummimiljonären Cadillac Simpson och dennes huspsykiater Dr. House Egg också dyker upp för att få Cynthia på andra tankar. Cadillac Simpson tycker nämligen inte heller om den lättsinnige Robert utan föredrar den handfaste Morris som måg. Men eftersom Cadillac har dåligt sinne för psykologi vågar han inte tala med dottern själv utan gör det genom sin psykiater Dr. House Egg. Cadillac Simpson också av den gamla rutinerade ryske isdansfantomen Dymo Plymo Rondello, världsberömd för sin hållbarhet i längre sammanhang som var hans specialitet. Dr. House Egg också av en av de få danska konståkningscharmörer vi haft, danskarnas egen iskunstling Palle Valle Balleskalle, som kanske nådde sin allra största popularitet när han åkte naken på en OS-avslutning en gång och i en baklängesvolt lyckades bita sig själv i ena skinkan och fick sy 8 stygn. Men det där är historia nu, ikväll åker han alltså rollen som Dr. House Egg. Vi kommer ihåg historien. De nyförälskade Robert och Cynthia pressas av Cynthias hänsynslösa far via Dr. House Egg att bryta med varandra. Den försmådde Morris pressar också på så gott han kan med sitt bollträ. Plötsligt dör Robert oförklarligt mitt i allt tumult. Kenny, Denny och Benny tar hand om sin döde vän och bär bort honom. Cynthia söker tröst hos Dr. House Egg. Det är uppenbart att Robert blivit mördad, men hur och av vem? För åklagare Connie Blame är fallet solklart. Han häktar omedelbart Cadillac Simpson och menar att han är mördat Robert genom att förmedla kraftiga hotelser via Dr. House Egg, som sedan Dr. House Egg i sin iver att bli tydlig krånglat till och utvecklat så oerhört att Robert inte fått en syl i vädret och dött av kvävning då han hållit andan i väntan på att få ordet. Jo, så har det allt gått till, tror Connie Blame. Rollen som Connie också av den trivsamma engelsmannen Welcome Back, som aldrig gjort något större väsen av sig. Hans främsta merit är en femteplacering på engelska mästerskapet i barngolf. Nu kommer vi till kvällens höjdpunkt. Spelet är inte slut för Cadillac Simpson. Han anlitar nämligen försvarsadvokaternas försvarsadvokat Perry Mason. Rollen som Perry Mason också av den stortyske mästaren Johans Ploffer. En tung kraftfull åkare som gärna minns för hans kraftfulla hopp, hans tunga nedslag och hans kärlek till barn, särskilt småpojkar. Skall Perry Mason nu lyckas lösa det här märkliga fallet? Först gör han sig i kast med åklagaren och löser handklovarna på dennes fånge Cadillac. Han frågar ut Cadillac och skaffar honom ett alibi. Cadillac kan inte ha mördat Robert eftersom Cadillac stod bortvänd och harklade sig just vid tidpunkten då han enligt åklagaren skulle ha levererat sina hemska hotelser till Dr. House Egg. Nej, säger den klurige Perry Mason, då är Dr. House Egg betydligt mer misstänkt. Det var ju han som talade med Robert hela tiden. Det var ju han som formulerade de krångliga fraserna. Det var ju han som kunde kontrollera Roberts reaktioner. Perry Mason pressar Dr. House Egg men måste till slut konstatera att Dr. House Egg inte har något motiv. Han har ingenting att vinna på Roberts död. Dessutom stod han i andra tankar just vid tidpunkten för mordet, så han har också alibi. Nej, säger den listige Perry Mason, då måste det vara Morris Nicebrain som är mördaren. Han hade motiv. Han var upprörd, han är känd för att vara aggressiv. Han har fortfarande mordvapnet i händerna. Just det, mordvapnet. Perry Mason har nämligen just fått reda på att Robert mördats av ett kraftigt slag bakifrån med trubbigt föremål. Så det är uppenbart
Men nej, säger den superskarpe Perimason, det kan inte vara Morris Nicebrain. Det är alldeles för uppenbart, han är alldeles för misstänkt. Det blir för banalt om det är han. Nej, säger den finurliga Perimason, det måste vara lilla Cynthia. Hon har naturligtvis blivit trött på det långtråkiga strandlivet och tycker trots allt att reelle Morris är ett bättre val. Orkar inte stå emot pappas påtryckningar, men hon klarar inte av att säga det till Robert, så istället kväver hon honom med glad pack. Ja, just så har det gått till, skrattade den glade Perimason. Bulan i bakhuvudet fick Robert när han föll. Lilla Cynthia gråter och erkänner och allting verkar ordna upp sig till slut. Men då händer det otroliga att Perimason blir kär i Cynthia och skaffar henne ett alibi. Hon kan helt enkelt inte ha mördat Robert med gladpack. Var skulle hon ha fått den ifrån, säger den knepige Perimason plötsligt. Och så gifter sig Perimason och Cynthia istället. Och Perimason hittar aldrig mördaren, för kärlek är blind. Och åklagaren förrättar vigseln, men då blir Morris ännu mer förbannad än vad man förut. Så han slår ihjäl Perimason med trubbigt föremål. Och åklagaren som tittade bort just under mordögonblicket tror att det är Dr. Housegg som mördat Perimason och åklagar honom istället. Och så slutar alltihopa lyckligt. Cynthia och Morris gifter sig precis som var tänkt från början. Och pappa Cadillac förrättar vigseln, för han är borgmästare i en stad som han köpte en gång när han var liten. Och Kenny och Danny och Benny är också glada igen, för de förstår inte bättre. Olympiska elden har aldrig varit närmare sitt mål. Nästa OS skymtar redan vid horisonten. Höjdpunkten i tv-utbudet hägrar. TV-tittandet ska åter visa sig vara det mänskliga jordelivets yppersta höjdpunkt. Allting annat ska trängas undan och dränkas. Dränkas i en flod eller svallvåg av människokroppens otroligaste prestationer i form av lekar och spel, bollar och mål, femkamp och skott. Sätt er till rätta och vänta. Och pröva det enda mod som även en fege tål att utöva. Tåla modet. Why are you sending me postcards when you don't love me no more? I have no interest in postcards. What are you sending them for? I have no interest in places, places that you like to see. Beaches and cities and faces. Why do you mail them to me? Why are you sending me postcards? What do you want me to see? Or do you think all these postcards proves that you're happy and free? Or do you think I collect them, thousands of postcards from you? Yes, you must think I collect them, but that is not what I do. I give them to Morgan, my dog, every night. He eats them and thinks that they taste quite all right. He looks at me afterwards, thinking so sweet. Why is she sending me postcards to eat? I don't know, little Morgan, I don't know, I reply. I don't know why she sends them, no, I don't know why. Then I tell him that maybe already next day he's going.